video. Jag skulle köra lite random. Så jag tänker köra något som heter vidare och det kommer bli awesome. Hej. Time just pretty nice. Det är lite konstigt med köretiken. Så får jag lägga upp det. Diamond sword. Nice. Jag vill ha en enderpearl. Jag fick inte det. Den kommer ligga i beskrivningen till servern. Och förlåt om det var dåligt ljud, jag hade inte mycket fram. Förlåt. Det kommer ligga i beskrivningen och ja, det här är ett spel. Jag ska ta sig till mitten och slåss och sist slående vinner. Det är ungefär så. Det går ut på. Så jag ska nog börja bygga mig i mitten. Bygga mig till mitten. Ding! Tummen upp för den. Därför får jag köra en gång till. Ja. Men som sagt, hej. Och idag är jag inte Timmy av anledningen. Jag tänkte jag spela in själv. Så, ja. Lite stort. Vi är på Skyblock öar. Där är mitt. Nice, för det här är bara 3. Men eller på Diamond igen. Nu har jag fått en ända på. Så. Förlåt om jag är tyst men jag är fokuserad. Ja. Nej. I mitten vill jag. Så det är det jag vill.
Och om jag blir tyst så är det för min mamma kommer se mig i rummet eller min bror. Men jag är alltid jag stänger av på micken. Jag vann. Men det var nog allt för den här lilla korta videon. Tack för att ni har tittat och lämna gärna en like och ja, allt det där ni brukar göra, så ses vi nästa video.